fake ut. Så man ser folk så här, jag insåg det, alltså det är det enklaste, man kan liksom spela, slå varenda slag så här liksom. Men om man ser det här från, ute, från det här hållet så här, det ska ni titta på när ni ser Tommy Lee och sådana där. Det, då ser man att det är, man, beroende på vilken kameravinkel ser det helt fjärligt ut. Så här kan vilken idiot som helst göra. Men så här ser det bättre ut. Oj. Ja, vilken idiot som helst.